kör vi vidare med gitarrer och andra instrument helt enkelt. Mm. Och då finns det i det här läget en grundgitarr som spelar i princip genom hela låten om man tittar på ranget. Den som här heter Conny helt enkelt. Mm. Bara. Så det är väl påpassligt att börja med den. Gitarr. Mm. Jag vet inte, kanske jag ska ta tillbaka det här med telecaster när jag hör den, men jag kommer faktiskt inte exakt ihåg om det var det eller inte. Och här är då återigen, jag har en ny grupp, men jag har fortfarande hållit mig till den här US som jag tycker tydligen låter bra i det här läget. Och sen då kompressorn. Få lite ökad attack. Just det. Det är ju lite effekten av den här kompressionen. Den är inte så här jättemycket. Lite lätt filtrering. Ta bort näsan lite i det. Just det. Lite större. Men den här låter ju som den ska i princip. Den låter ju bra den här gitarren. Och det här riffet är ju liksom ihop med basen. Det här är ju liksom grundriffet till låten på något sätt. Och då kommer det den här rena gitarren som vi lyssnade på tidigare. Den där. Slit pluggen på igen som vanligt. Mm. Sen har vi här kommer gitarring. Mm. Spel den ner lite här också. Så den där rena gitarren blev inte längre en ren gitarr. Nej. Det var en skön teori, men vi bytte ut den. Och det här är en ganska så här modern, hårdrockig gitarrig inställning. Men om man nu ska använda någonting för plugin för gitarrer så är gitarrig faktiskt en väldigt bra grej att använda. Jag tycker de har lyckats riktigt, riktigt bra med att göra förstärka simulator. Men man hör ju, det är ändå en ganska olika sorts karaktär i de här två. Absolut. Väldigt kompletterande ljud så att säga. Och så ser man också har panorerat ut den här gitarrig, den ligger fullt ut åt ena hållet. Ja. Och det kommer sen ytterligare en gitarr här som ligger fullt ut åt andra hållet. Men vi stannar där, byter en lite style. Och då har jag använt den här eken som är ett svenskt företag som heter Softube som gör plugin som är asgrymma faktiskt. Mm. Det här är då från Trident-bord som ett sånt bord hade de förut på Decibelstudion faktiskt innan de slängde in sitt nybord. Så de här EQ:erna har jag suttit och jobbat med i sin riktiga form så att säga. Och den här är, vi ska lyssna bara på den kanalen så vi hör vad som händer. Den här är väldigt liksom ganska vass och ganska så här punchig liksom. Just det. Och här, återigen så är det så här, visst jag hade kunnat göra det här med någon annan, men jag tycker det här är kul. Nu får jag lite ny tändning på gitarrerna så jag tar fram det.
Och på det här projektet så bestämde jag mig lite för att jag använde den här Trident-pluggen på gitarrerna och så körde in ett litet sound på hur det funkar liksom. Så att, just. Okej. Och här kommer då Franco som spelar gitarr. Och nu, när man väl håller på och ställer ljud, så nu var den ju utpanorerad sådär, mm. Men när man väl håller på och EQ:ar och ställer in så kan det oftast vara skönt att bara lägga upp den i mitten. Precis. Så att kunna höra det ordentligt. Ja. Och här har vi en kompressor på. Hårt komprimerad. Ja, det är ganska stadigt komprimerad sådär. Ganska snabb attack och sådär. Han ligger på ganska bra. Den är ju lite möjligare hela den här kanalen. Och så kommer EQ. Och där händer ju ganska rejäla grejer. Och framförallt vad man hör här är att allt det här låga botten. Låta basen ta hand om den, ja, den delen. Den var väldigt lerig, den här gitarren, ja, kan vi säga. Så att där handlar det verkligen om att skapa plats, ja, både för andra gitarrer och så här. Om man sätter på och stänger av den där. Så hör jag nästan att den trillar ur ljudbilden på något sätt. Ja. Visst. Okej, och här gäller det ju nu i det här läget när man sitter uppe med bas och gitarr på det här viset, grundriffet. Här har man ju då möjlighet, eller ska man börja kolla lite grann på förhållande mellan de här. Mm. Att trummorna verkligen hörs fortfarande. Och du, istället för att i slutändan sitta då och säga att jag måste ha mer trummor för att tappa bort dem. Mm. Så kan man faktiskt dra ner i det här läget och bara checka av liksom att, hur låter det. Och då har jag ju de här mastrarna igen som är liksom... Sitter väl ihop på ett framfört. Vi går vidare. Mm. Där finns en, något som heter Vib-gitarr. Och då ska vi leta upp var den finns i ranget. Där har vi den. Den där, ja, som sig bör. Som sig bör. Då vi snart börjar ledsna på. Se. En kompressor som nyper åt lite skönt för att få lite... Och så har vi en sån här Puigitech. Ja. Lite botten, 100 här. Och lite 10 längst upp för att få fräs i den. Just det. Nu har jag faktiskt kostat på mig ytterligare en. Som tar på 3 och 500. Just det. Och ytterligare en. Ja, för bort botten igen. Ja. Så här kan man ju hålla på. Precis. Och leka lite. Sen finns det här någonting som heter spread. Mm. En sänd. Och då kan vi gå bort och titta här på den här sänd. Och då är det en plugg som ser ut så här. Som är en
ett delay. Mm. Som har 26 millisekunder på ena sidan och 40 millisekunder på andra sidan. Mm. Och är panorerad ut i stereo. Just det. Jag får en bredd på. Och det har ingen feedback, så det är bara en slapp åt varje håll så att säga. Så vad det gör, det är som en sorts liksom stereospridare. Mm. Ett litet, väldigt kort slapp delay så att säga. Och då tittar vi på hur det är. Så. Just det. Jag kan överdriva den lite för att lyssna. Just det. Med fylligheten, bredare klang liksom. Ja, det är ett litet sound. Ja. Det blir som ett litet rum, nästan ja. Som ett litet chorus, fast utan det där flytande. Liksom, som är en ganska skön grej att göra överhuvudtaget för att få lite attityd i prylar. Så lät den. Känns skönt. Sen kommer nästa kanal som är... lite sköna Leslie Flange-gitarren. Samma veva där igen. H-kompressor. Väldigt liknande inställning från den innan. Här är liksom honkat till den ganska ordentligt. Liksom. Jag drar ju på den här 2000 hertz. Jag får nästan lite orgel-karaktär här. Ja, den har ju det med Leslie-aktiga ljudet. Och här har jag återigen tagit bort och rensat lite i botten den där low-mid-frekvensen som jag pratade om tidigare. Och även tagit lite höjd i den här, alltså rullat av den absoluta toppen. Jag hör att den är ganska lite ful, nästan distorsion längst upp. Mm. Som blir lite, ligger inte och skräpar utanför ljudbilden. Just det. Och så har den fått lite av den där spreaden på sig som... Det känns skönt. Nu finns några sologitarrer här, men innan det så skulle jag nog gå på lite blåset, för att de har ju lite mer kompfunktion och spelar ihop med de här grejerna som jag precis har varit på. Så vi letar upp. Och det är här i refrängen som blåset kommer in. Då är det, som vi lyssnade tidigare, en trumpet och en saxofon. Mm. Vi börjar med saxofonkanalen. Och de går ju till en buss här då. Hornsbussen. Mm. Och jag behöver väl knappt säga det, men vi har lagt på en slate plug som har en egen grupp. Och här nu, lo and behold, nu har vi bytt till Brit 4K. Vad var den för karaktär? Är den inte mer diskantig eller är den... Nej, den är lite mer mid-range skulle jag säga. Den där. Här har jag inte dragit på någonting, utan den bara går igenom och färgar i princip. Jag har inte, alltså det händer ju grejer även om man inte har inte överdrivit effekten av det, om man säger så. Ja, det är en saxofon. Jag har komprimerat i den här bussen sen här. Inte här separat. Och det är också liksom jag komprimerar de här separata kanalerna. Jag har läck från trumpeten. Skulle jag komprimera saxofonkanalen skulle jag få upp trumpetläcket lite grann i saxofonkanalen så att säga. Så jag gör det hellre där de är ihopslagna så att jag får en helhetskompression på dem tillsammans. Just det. Och då kan jag också EQa lite mer separat. Saxen för sig så att säga. Just det. Och här är vad jag gjort i EQ när jag plockar fram tonen i den helt enkelt. Precis. Runt de områden där själva grundtonskaraktären ligger. 5 kHz. Nej, 1,2. Nästan. Ja, det är inte det. Nej, den är det. Precis. Och sen har vi trumpeten. Mm.
Då har vi lite mindre saxofon i trumpetmicken, men det är inte så konstigt eftersom trumpeten är lite ljudstarkare. Mm. Samma sorts filtrer, liksom till och med runt samma frekvens. Mm. En kompressor på dem. Mm. Ganska hårt komprimerat. Men... ja, jo. Och framförallt har jag tagit ganska mycket attack. Ja. För nypa, det är väl mest trumpeten som kniper till ganska hårt här. Väldigt lätt EQ. Låtet de var i princip ja. Som de är lite komprimerade. Men med... här har vi blandat in ett nytt rum nu. Och då ett hornsrum. Den har ett eget rum. Och då har jag använt här Altiverb. Mm. Oj, nu händer det. Så, då var det nog redan. Altiverb är väl liksom lite Rolls-Royce bland så här impulse response reverb. Mm. Används jättemycket inom film, musik och ljudläggning och sånt. Och i det här fallet har jag då använt nu hör vi även regnet mot de fina takfönstren som vi pratade om. Det är också en liten bonus. Ja, jättebra när man gör ballader och sånt. Ja. Höra regn. Och här kan man då titta på var studion till och med får en sån här fin liten 360-åkning på hur det ser ut. Och då har de ju helt enkelt läst av det här rummet noggrant. Och jag kan återanvända det för det känns som att blåsarna har stått i ett lite lyxigare rum än de andra killarna som fick det där lexikon-rummet. Och vi lyssnar lite. Med och utan reverb. Mm. Just. Okej. Visst, sitter de ju jättefint. Och sen har vi solo-gitarren. Ja. Då. Och då kan man ju, ska man nog ta och titta, den här låten är ju lite att den har ett stick i sig som vi pratade om tidigare. Mm. Som är lite Blaxploitation shaft-sticket. som sätts igång med vibraslappen och den här pianokanalen som vi då kan passa på att ta en titt på. Som gör... den har inte kostat på någon slate blue. Nej, så där varför det? Nej, jag vet inte. Det, bara, det nog bara blev så. Det är så här att det är såna här ljud som är bara en liten färgning av andra ljud. Och så här, det, alltså, kan... det gör minst egentligen av allting i det här projektet, men ändå är den otroligt effektfull. Ja, verkligen, när den väl kommer. Den och vibraslappen är ju de som spelar minst. Alltså, men de sätter ju igång hela det här breaket på ett strålande sätt. Men lite har vi pillat med den. Så jag har en kompressor. Och den är ju så här väldigt hårt. Riktigt hårt ställd. Ja. Och det är lite mer flit för att den ska pumpa till. Så man får attacken så att den nästan sväller upp efter lite old school-läget på det. Liksom. EQ'n. Mm. Oj. Det försvann mycket. Jag försvann all basen. Och då är det så här, då tycker man det är ju coolare om man lyssnar på bara pianot. Ja. På det här viset. Men då får man komma ihåg att det finns bas. Elgitarren. Alla de här spelar. Så om man då lyssnar... och så kommer den igen. Och så sätter jag på filtret.
så får med lite bara den där honk. Den tövar också för mycket. Ja, den kommer ut lite bara det där piano. Så man hör ju att det är ett piano och det är det man vill ha. Och den har också fått lite av den där spread-effekten på sig. Så det sätter igång och vi kan lyssna på hur det låter alltihopa när det kommer in. Helt vildsint trumspel här bort. Och här kommer lead-gitarren in. Just det. Här hör man inte ofta för tiden om vi säger. Ska vi se där. Nu vi loopar det upp. Och så drar vi upp ljudet. Och så slate-pluggen. Kompressor. Och det här är ju riktigt sån där fussbox hej och hå, överdistad superkomprimerad lead. Lite EQ, jag tar bort lite av det där. Så att den sticker ut lite grann. Nu pratar väl mest om de här 3,5 K här som jag drar på ganska rejält. Just det. Och sen har den här spreaden på. Ja. Och ett delay. Ett jättedelay. Och då har jag använt Rolands, eller Echoform är ju då en ganska gammal plugg. Den är lite så här nästan gone out of style. Ja. Men den simulerar så Roland RE-101. Ja, den har ju då simulerar de här olika gamla. Det finns Maestro och liksom lite sån här gamla delay-pedaler och så här. Men den här har några år på nacken säkert, liksom en 10. Line 6, Line 6 gör ju de här gitarrpoddarna. Just det, de röda. Mm, precis. Och det här var väl, de började nog med de här pluginen tror jag, sen kom de här. Mm, just det. Och de har något som heter Ampform som var ju en av de absolut första. Och sen kom den här Echoform. Just det. Den är, just för vissa grejer, en otroligt skön. Den har så här väldigt analog känsla i sig. Och nu var det väldigt mycket, jag tror att det, den här returen har åkt upp lite grann. Den ska nog vara lite mer så. Okay. Utan. Det är skönt. Skräpigt slap delay liksom. Och sen efter ett tag så kommer det in sådär som man liksom kanske inte riktigt får göra heller nu längre. Så i det här fallet får man göra vad man vill. Stämsolo. Och den har nog en ganska identisk inställning hela. Ja, i stort sett samma sak. Just det. Det är lite samma sound som är gjort på de här. Bara det är spelat i två olika stämmer liksom. Lite utpanorerade. Ihop. Aj, så jag grymt. Jag sitter. Det där sista sträckan är min favoritsträcka på hela det här albumet. Speciellt när den går igång. Så.
är gott. Det är härligt. Heja Niklas, säger vi på. Ja, nej, men och sen kommer det här precis i slutet av låten som vi lyssnade på sen, när vi, så är det de sista två trumpetkanalerna. Just det, som ligger på två separata kanaler. Ja, ja, och de gör så lite så att de är bara... De kan se kul att de kompressor på den. Nej, det är, så de gör de där da-da-da-da-da-da-da, ja. Och sen så ligger de bara ett. Och sen går ju allting till en buss där, så att... Allting går in i samma buss där det finns eko och kompressor och allting, så att den samlas upp. Det var instrumenten. Det var instrumenten. Helt enkelt, så... sträcka på benen en kort sekund och sen så tar vi oss an sången. Jajamensan. Härligt. Bra.